Nu är det bara några veckor kvar till riksdagsvalet och i de allra flesta opinionsmätningarna ligger Sverigedemokraterna över riksdagsspärren på 4%. Partiet har valt att göra kampen mot våldtäkter till en av sina viktigaste frågor. Välkommen hit Jimmy Åkesson, partiledare i Sverigedemokraterna. Och välkommen hit Gudrun Schyman, talesperson för Feministiskt initiativ. Tack. Du har upprörts över att Sverigedemokraterna går till val på att stoppa våldtäkter. Varför det? Ja, om man ville det, om man hade något program för det så vore det bra. Men det är ju inte det Sverigedemokraterna drar fram, utan de menar ju att vi ska stoppa våldtäkterna genom att stoppa invandringen. Och det menar jag, det är att fiska i helt andra vatten. Det är inte så att vi har många våldtäkter i Sverige för att vi har många människor som kommer från andra länder. Utan vi har, precis som i alla andra länder, ett mönster av att män tror sig ha rätt till kvinnors kroppar. Det ser vi ju inte bara i Sverige, det ser vi i många andra länder. Och det här har förekommit under mycket lång tid. Vi ser att anmälningarna ökar nu, vilket är väldigt bra. Men vi ser ju att det är ju män ifrån alla grupper som finns representerade. Det är bra, men Jimmy Åkesson, ni har egentligen inget program för det här. Vi kommer att presentera ett fullständigt åtgärdsprogram mot våldtäktsvågen. Vi ser ju, precis som Gudrun sa, en våldtäktsvåg som sköljer över det svenska samhället idag. 6 000 anmälda våldtäkter förra året, eller försök till våldtäkter. Det är väldigt många. Sverige har flest anmälda våldtäkter i hela Europa, näst flest i hela världen. Man kan ju läsa statistik som fan läser Bibeln. Mm. Vi ska ju veta det, att vi har fått en ändrad sexualbrottslagstiftning och det har gjort att fler anmäler. Fler anmäler också för att det har kommit upp i debatten. Vi med kvinnor som anmäler blir bättre mottagna nu än tidigare, och det är bra. Det är inte så att vi sköljs över med någon våldtäktsvåg, utan det här är ju en sakta men säker ökning. Det vi ser som ligger i grunden för detta, det är att det finns föreställningar om att män ska ha rätt att tillförskansa sig kvinnors kroppar. Och de är ju baserade i de här stereotypa könsrollerna, som jag vet att ni i ert program tycker är nedärvda könsroller som man inte ska ändra på. Vi kan vara överens om att vi har alldeles för många våldtäkter i Sverige. Vi måste göra någonting åt dem. Jag har försökt titta på er hemsida vad ni vill göra åt det. Jag har inte hittat särskilt mycket. Ni pratar om en samtyckesparagraf, och det är väl i sig, även en blind höna hittar ett par korn ibland, och jag kan väl hålla med om just den biten då. Men, att vi ska skärpa lagstiftningen. Men det som jag tycker... Precis som jag sa i mitt sommartal, du sviker Sveriges kvinnor genom att förneka fundamentala fakta i den här diskussionen. Visst, det är så att våldtäkter förekommer inom alla grupper. Det är så att även svenskar våldtar. Men en stor del av de våldtäkter som vi har i Sverige idag är tyvärr importerade. Och det vill du inte erkänna. Nej. Du säger att det är precis samma förtryck i Mellanöstern som i Sverige. Från Kabul till Kalmar. Du säger att det är precis samma struktur och så vidare. Nej. Men det finns väl ändå grader av kvinnor. För det finns grader i helvetet, visst gör det det. Det globala förtryck av kvinnor som finns tar sig olika uttryck i olika länder beroende på hur långt vi har kommit i demokratiutveckling. Men det är samma mönster och samma norm. Här tar det sig uttryck i våldtäkter, här tar det sig uttryck i mäns våld mot kvinnor i olika former. Det som är gemensamt för det som sker är att det är män som begår de flesta brotten. 95% av dem... Det som är gemensamt är att 95% av dem som är utländskt födda finns inte i någon kriminalstatistik överhuvudtaget. De som finns där, de har en del saker gemensamt. Det är att de är lågutbildade, att de har ofta är arbetslösa, att de har en dålig ekonomi. Jag vill säga till dig att våldtäkter är ingenting vi importerar, utan det är ett uttryck för en föreställning som finns, som är inbakad i en mansroll, som handlar om att män ska ha tillgång till kvinnors kroppar. Det man väldigt tydligt kan se om man läser statistik, för uppenbarligen har du inte gjort det, det är att det finns en väldigt kraftig överrepresentation bland invandrare från vissa delar av världen. Det här, Gudrun, det här är Sakine. Hon är från Iran. Hon är dömd till döden genom stening därför att hon råkade befinna sig med fel man vid fel tillfälle. Mm. Och när du i ditt parti ägnar er åt att bekämpa vårdnadsbidrag, ni vill ha en kvoterad föräldraförsäkring, ni jobbar för att få genuspedagogik i förskolor, man ska införa mansskatt och allt vad det nu kan vara för någonting, så blundar ni för det verkliga importerade förtrycket. Ni blundar för
hedersförtryck. När ni ägnar er åt små symbolfrågor som inte förändrar människors vardag. Alltså, du får ju hålla dig. Jag tycker att du ska missar ni poängen, ni förnekar, och framförallt när du står här och förnekar och du säger att det är samma förtryck här som i till exempel talibanernas Afghanistan. Om du hör vad jag kan, kan du nämna ett enda sånt här fall som har förekommit i Sverige? Nu för vad jag säger, så säger jag att det är samma mönster och samma norm som gör att kvinnor är utsatta för mäns våld och patriarkalt våld i dess olika former i namn av heder och våld i nära relationer över hela världen. Det är ett gigantiskt säkerhetspolitiskt problem som inget politiskt parti tar upp på den politiska agendan du på ett riktigt sätt. Det är vad jag säger. Som talibaner. Nej, jag säger inte det. Jag tror att de som lyssnar... Skjuta in en fråga bara, Jimmie Åkesson. Eftersom ni vill stoppa våldtäkter, och de flesta våldtäkterna begås onekligen av svenska män i Sverige. Hur ska man förhindra dem, tycker du? Det är viktigt att poängtera här att överrepresentationen är enorm när det gäller invandrare och utlandsfödda. Vi kommer på onsdag att presentera en undersökning. Ja, fast jag är intresserad av att titta på totalen. Så jag tror att det är någonstans 99,8%. Jag vill bara slutföra. Ja. Jag bara undrar, om man nu, som ni säger, vill ta en kamp och stoppa våldtäkter, så är det ju så att de flesta våldtäkterna begås av svenska män. Hur ska man komma åt det, tycker du? Framförallt så tycker jag att straffen för våldtäkt i Sverige är alldeles för låga. Vad borde det vara? Det borde definitivt höja. Straffvärdet för våldtäkt måste höjas. Sen är inte det den enda sättet att komma åt det. Vi måste också förebygga i riskmiljö och så. Hur tänker du då? Ja, till exempel att vi kan se till att man har kameraövervakning på ställen där det är väldigt vanligt med våldtäkt, eller att unga tjejer i skolan redan tidigt får lära sig självförsvar, att man får en kurs i det, att man får bära pepparspray, ett förslag som vi för fram till exempel. Men man kan inte komma ifrån det här, och det kommer vi att visa på onsdag när vi presenterar vår våldtäktsundersökning, att en väldigt stor del, nära hälften av våldtäkterna är trots allt begås av män med utländsk bakgrund. Och då nära hälften av alla våldtäkter i Sverige? Av domarna från 2009 i tingsrätten så är det nära hälften som är utlandsförda av våldtäktsmännen. Det kommer vi att visa på onsdag i vår rapport. Och då menar jag samtidigt att en betydande del av det här kan man komma åt genom en ansvarsfull invandringspolitik. Att vara säker på, försäkra sig om att de som kommer till vårt land och bosätter sig här inte hyser kvinnofientliga attityder. Vi vill se nolltolerans i skolorna mot... Ska vi utvisa de svenska män då som begår våldtäkter? Vi ska naturligtvis utvisa de invandrare som begår våldtäkter. Jag tycker det intressanta är att du vill inte prata överhuvudtaget om det faktum att vi måste ändra på könsrollerna. Vi kan inte ha ett samhälle som lever i ett gammalt sätt att tänka som innebär att män ska ha mer makt på kvinnors bekostnad. Vi kan inte ha mansroller som är laddade med våld och virilitet och som tar sig uttryck i våld i olika former, inklusive sexuellt. Vill jag konkret införa från förskolan och upp i alla utbildningssystem än den genuskunskap som ni så föraktar. Nämligen som gör det möjligt för barn från början att få utvecklas i sin fulla kapacitet. Du är så okunnig så att det är ganska genant att prata med dig om de här frågorna. Om du vet vad genuskunskap är så innebär det att synliggöra att vi har olika roller i samhället beroende på om vi är män eller kvinnor. Vi fostras in i roller och attityder som gör det omöjligt för oss att utveckla vår fulla potential människor. Den kunskapen ska du inte förakta. Du jämför svenska män med talibaner. Nej, det har jag aldrig gjort. Det är det jag tycker liknar mer av taliban. Det är du har som ett vill kunskapsförakt som jag tycker är pinsamt. Minsta detalj i varje enskild. Men tycker du, du var inne på skolan själv, Jimmie Åkesson. Tycker du att det behövs en annan slags utbildning för att komma till rätta då med det stora antalet av våldtäkter som begås av svenska män och killar? Jag tror inte att man kan utbilda bort våldtäkter. Det är trots allt en ganska liten del. Och hur tror du man ska göra då? Kan jag få bara utveckla något? Nej, frågan. Hur ska vi komma ihåg? Det jag framförallt vill se i skolan, det är nolltolerans mot kvinnofientliga attityder. Vi ser fråga vilken ung svensk tjej som helst idag. Vi ser att var femte ung svensk tjej. Vad tänkte du på det uppmärksammade fallet om Bjästa? Där det verkligen var något som handlade om en ung flicka som blev våldtagen på skoltoalett. Hur kommer man till rätta med det? Det var väl något av det värsta vi har sett hur samhället reagerar. Men är det pepparspray och de sortens liksom mer
självskyddsåtgärder du kan tänka dig då? Det jag tycker är viktigt här är att vi kommer åt de kvinnofientliga och tjejfientliga attityder som finns på skolor där unga tjejer kallas för horor till exempel. Och det kan man komma åt genom att vara väldigt, väldigt tydlig. Får jag fråga dig om en helt annan sak? För jag tror att vi kommer ingen vart i den här våldtäktsdiskussionen. Men om ni är liksom för jämställdhet och vill värna kvinnorna, vad tänker ni att göra åt den lönediskriminering som finns i samhället idag som innebär att kvinnor tjänar 4 700 kronor mindre än männen? Självklart är det så att alla omotiverade löneskillnader måste bekämpas. Vad vill ni göra åt den som nu pågår? Det du gör, och det är lite oärligt, att du pratar om den totala löneskillnaden, den kommer man inte åt genom kvoteringar. Där får vi dra ett streck för den här diskussionen i kväll. Den kommer man åt genom att mina vänner, tack så mycket för att ni kom till Agenda. Vi sätter punkt för diskussionen här.